Radion växer. Vi får fler lyssnare, fler kanaler, fler programidéer och fler annonsörer. Bauer Media är idag Sveriges största kommersiella radioföretag med närmare 5 miljoner lyssnare varje vecka. Bauer Media driver och utvecklar radiomediet i Sverige. Vårt mål är att du ska få en träffsäker, kraftfull och lättarbetad mediekanal för att nå dina kunder. I Bauer Medias produktportfölj hittar du de tre nationella nätverken Mix Megapol, Energy och Rockklassiker, det seminationella nätverket Vinyl 107 och den Stockholmsbaserade stationen The Voice. Med vår playtjänst Radio Play är det enkelt att lyssna på din favoritstation. Live eller i efterhand på populära radioprogram, intervjuer, podcasts och mycket mer. Via radio, digitalt och mobilt når du 5 miljoner lyssnare varje vecka och 2 miljoner lyssnare varje dygn. Bauer Media Group. We think popular. No one told you that was gonna be this way. Det här är Roger, Titti och Ola. Vi har bytt till Energy. I love energy. Rockklassiker, tidernas bästa rock. Bauer Media Group. We think popular.